osannolika paret Jonas Inde och Olle Ljungström har nu nått slutstationen. Det handlar om att vinna eller försvinna. Ska Olle få tillbaka sin kompositionslusta eller är han slut som artist? Tja, det är Jonas. Var är du? Jag är på Zinken, vi skulle ju träffas här. Bayern tränar ju här snart. Rollband håller på att fixa det sista här. Det är två rollband ute. Fan, det är jättefint här. Men vill du inte träffa Jonas Claesson? Vem är kanske världens bästa bandyspelare? Det är vem det är. Ja, jag hör det. Du låter ju glad. Ja, här vill jag inte hänga ensam. Jag menar, det är som att gå på Gröna Lund ensam. Liksom. Det blir ju mest sorgligt. Ha, vad kul det är att åka berg-dalbana. Ja, men jag vill inte komma in och tränga mig på liksom sådär. Alltså, jag menar för mig, jag menar inte det är viktigt. Alltså, liksom, nej, men är det okej att jag kommer så kommer jag. Tja. Han är i studion. Han börjar skriva låtar. Här är det, tror jag. Och det är svårt utan dig, så svårt utan dig. Du är kaffe. Jonas, tjenare. Du sitter här och... Vi är ju mitt i inspelning, det går ju skit. Bra nu alltså. Jag pratade med dig häromdagen och då svängde det inte alls. Du hade det jättetungt. Och... Hela den här jävla boken är bara fylld av liksom pophistoria. Det här är ju jätteroligt. Så jag menar, även om jag inte hoppar upp och ner bokstavligt så hoppar jag upp och ner inuti. Den där ramsan som du drog, så här, jag är en jävla lallare. Och sen så helt plötsligt så rann det till. Så att jag har suttit i princip i 72 timmar i sträck och bara skrivit. Ja, det menar jag inte att störa. Men jag har inte varit i en inspelningsstudio förut. Så att nu är jag där. Visst är det fint? Ja, alltså... Kristallkrona. Ja, just det. Ja, ska vi lyssna då? Ja, men vänta. Hörru. Kan jag inte få höra från en sån där kassett så att det liksom är bra ljud? Du tycker inte att det här håller måttet, eller? Jag håller med. Jag tycker det blir... Liksom, jag vill ju liksom höra... Jo visst, men nu håller vi på att jobba så att... Och långa nätter... Bra. Okej. Okay. Mm. Vad säger du, Jonas? Jonas! Jonas! Där är du. Vad är det? Ska du inte komma in och lyssna? Det behövs väl inte. Jag menar, okej, så lyssnar jag och så säger jag, det är bra. Jag menar, du har ju mer förtroende för honom. Jag menar, jag behövs inte. Det är det. Liksom. Är du inte lite väl mycket martyr nu? Alltså, du är ändå här. Men jag... Kom in och vadå? Jag fattar. Är vi kompisar eller är vi liksom kompisar? Vad fan, vad är det för snubbar dag hit? Liksom? Han tar väldigt illa vid sig att han inte får den uppmärksamhet som han tycker sig förtjäna. Mm. Ta vad fan som helst. Okay. Men jag letar rätt på Jonas. Så jag du kan väl på någonting att spela. Perfekt. Mm. Jonas, vi kom på en pryl här. 13, 14, 15, 16, 40! Mm. Jonas! Tyst, är du snäll. Jag är inte klar. Fan, nu kommer jag med. Vad var jag på? Vad menar du? Ja, vad fan, du hörde väl att jag räknade? Var jag på? Du, 121. 121 var du på. Åh fan, jävlar. Fan, jag går på som i trans. Jag har aldrig gjort så många. Jag ska bara göra något till. 120. Åh! 123. Ta inte ut det mer nu. Vi skulle behöva lite hjälp nere i studion. Har du lust att komma ner och... Hjälp? Ja. Och mig? Jag tror att det är viktigt att han känner sig lite delaktig sådär, i det här. Men
Vi hade ju kunnat ge honom ett par hörlurar och någon mikrofon eller någonting. Ärligt talat, han fattar ändå ingenting. Det spelar ingen roll. Jag tror, ja. Rullar det? Det rullar. Okej, en, två, tre. Toppen, Jonas. Det låter toppen.